mine damer og herrer. Nå har jeg Kristoffer Bengtsson, en av Sveriges største konståkere I omdagen foran meg, og han just ferdig med friåkningen. Og Kristoffer, først må jo berette lite om hur kortprogrammen gikk I går. Jo, kortet I går var det beste på sesongen. Det var helt klart det beste jeg åkte. Det satte alle hopp, alle kuretter og allting satt, så det var jättekul I går. Poengmessig går då sesongbästa? Det var... Ja, jeg fikk mer... Ja, det var sesongbästa. Ja, det var sesongbästa. Det jo mycket, mycket bra. Så kommer vi att prata lite om idag, friåkningen. Fortell lite om hur det gikk ut på isen idag. Tyvärr hade jag två fall. Det var inte kul. Nej. Andra trippelaxeln var helt sned. Mm. Så det var bara rätt ner isen. Sen... Sen gjorde jag en enkel ögel också. Mm. Ja, väldigt ovanligt, men... Ja. Låt oss nå se lite på 2009-2010-sesongen. For jeg har fått inntrykk av de andre killerne at dette det siste internasjonale stemme I år for dere. Hur har sesongen vært for deg? Altså, det har vært litt opp og litt ned med... SM som absolut höjdpunkt. Ja, du var med EM, var du inte? Jag var med på EM också. Ja. Ja. Men SM var fantastiskt, det åkte jag. Ja. Riktigt, riktigt bra och det var jättekul. Ja. Nå måste jag... Du är ju I Norge. Och konståkning I Norge sedan Sonja Heini och Salkov tränade Sonja Heini och Axel flög runt här. Så har ju egentligen varit lite med stora senioråkare. Så du måste fortälla oss lite om din bakgrund för att du började med konståkning. Ja, alltså jag hade lite det var lite tur och så där bodde nära ishallen. Mina föräldrar satte mig I skridskoskolan och jag har ingen tradition av konståkning I familjen utan det var bara slump att jag hamnade där och att det var Vi hade stort gäng killar och hade roligt och lekte och det var det som gjorde att jag fastnade. Mm. Var du från Sverige här? Göteborg. I Göteborg, ja. Det som jag säger till alla från Göteborg, det ju nästan norska. Men vilken klubb I Göteborg du tillhör då? Jag åker I Landvetter strax utanför Göteborg då. Ja, ja. 25 kilometer utanför. Ja. När det då gäller konståkning I Göteborg om dagen. Jag har liksom sitter med intrycket att det är rätt häftigt. Alltså det är många som håller på med det. Kanske på grund av dig. Ja, alltså det... Jag ser det är populärt är det, men det går väl lite upp och ner också. Framförallt hur många killar som finns. Mm. Lite generationer, så ibland är det många killar, ibland är det få killar. Mm. Det är alltid frågar killar som driver med konståkning. Det frågade också Anton Kowalewski och Thomas Werner om jobbar du när du har chansen för det för att dra killar in I sporten? Alltså jag har inte lagt ner mycket energi på det. Det ska jag inte säga. Nej. Nej. Men vad har du lust att göra då? Alltså göra för sporten, inte för dig själv, men för sporten. Ja, vi får se sen när jag har slutat min aktiva karriär och så. Ja. Vad det finns för möjligheter. Ja. Det är en ting som jag liksom sensade här. Och det är liksom det att vara herrlöpare bland er killar. Jag har en känsla en sån gladiatorstämning när ni kom fram här. Är det så på alla internationella alltså mästerskap? Alltså det är ganska bra stämning mellan killarna. Är det? Ja. Så det är vänskapligt och hälsar och pratar om blindströmmet sådär, men sen när vi kommer ut på isen, då försöker alla lysa mest och få mest uppmärksamhet, så att det är klart. Ja. Men Kristoffer, då får jag gratulera dig med det nordiska mästerskapet för 2010. Och så får jag tacka för svenska tittare och lyssnare och på Pirouettens vegne att du tog dig tid till att prata lite med oss här I lilla Norge I konståkning. Och nu är det medaljceremoni vart ögonblick så jag önskar dig till lycka I säsongen 2011. Jag hoppas då du tar också en tur till Norge. Och så hoppas jag det blir både EM och VM nästa år.
Tack så mycket.